Var är de? Shh. De ligger där någonstans. I skrymslena. Ja, jag är rädd. Gå på bara. Gå. Gå. Shh. Tina! Draken! Akta! Skämmerskans dotter, en serie i 10 delar efter en bok av Lene Kåberböl i översättning av Karin Nyman. Undan flicka, bort med blicken! Ja, ja, ja! Inte titta! Bort med blicken! Bort med blicken själv, gubbe! Ali, inte så nära! Vad är det, mor? Akta! Skämmerskans dotter! Vem är det? Hej, Silla!